Foaming wash gentel är en löddrande geléliknande eller en geléaktig rengöring för ansiktet. Passar killar och tjejer i alla åldrar och doftar ljuvligt utav lavendel och neroli. Jag tappade ordet här. Den finns i en pumpflaska som du smidigt har på handfatet hemma. Men den finns också i en sån liten resetub om du vill ha med den på resa. Den här kan du också använda som en rakgelé om du är kille eller tjej om du rakar ut av någon anledning för det. Den är fantastiskt mild och skön och jag brukar ju annars inte rekommendera en löddrande gelé för en riktigt känslig och torr hud. Men den här funkar faktiskt riktigt bra även för dig som är riktigt torr och känslig. Så Foaming Wash Gentle från Marie Åkerberg. Du får fixa det sen. Klipper väl ihop då? Ja.